I. Oj, det flyger papper. Det är egentligen bara att hon rullar upp den. Men hon har inte fattat det. Jo, det är tidningspapper överallt här. Oj, vad duktig du är. Och det är benet. Ska vi hjälpa lilla syster här då? Hon verkar inte ha det så bra. Du, vänta. Vänta, Pinky. Vänta det. Ska vi se här. Så. Aj, jävlar. Vänta. Så, nu kan du öppna det. Oj, vad du är duktig. Oj, så duktig du är, Pinky. Titta vad det ser ut. Herregud. Skallig, älskade vän. Titta här. Ja. Är det gott? Det är gott, ja. Tomten har varit snäll i år.